sat på en eller anden øl, jeg kommer fra nu. Ja, det er sjovt at se det. Hvor er jeg? Hvor er vi? Ja, vi er i Lillehav, ja. På Humre Føgerand. Trafikolycka mellan två lastbilar och personbil. Vet vi hur många som är skadade? Ja, vi har en allvarligt skadad som är transporterad till Lund. Och sen har vi två avlidna. Alla satt i personbilar. Lastbilsförförarna är chockade men är oskadade.